Årets första snö har fallit och barnen i Skurup åker pulka i kyrkobacken. Vad är det bästa med att åka pulka? Det är kul. Det gör det väldigt snabbt. Är ni här flera dagar i veckan? När det är snö så är vi här nästa varje dag. Ja. Hur länge är ni ute då? Fredag har vi alltid en hel utedag, så då är vi ute hela dagen. Ja. Och då brukar vi gå till stadsparken eller Bräknehus, men annars så är det snö så är vi här. Ja. Och barnen har roligt, ser jag. Ja. Det är självvalt, antar jag, att åka pulka. Ja.